Oj jävlar vad ni är bara equipade. Ah shit, ah, yeah. Jag kan inte göra någonting. Vad är du? Här nere. Ja, du är där nere. Jag är kvar. Jag är fucked. Oj jävlar, det är folk. Jag kommer ner. Jag är mer. Det är lite från tvärs här. Japp, yep, det är många skott säkert. Ja, där den. Han tog den andra vägen. Så, en utanför. Två utanför. Det är en till här vid mig. Det är två vid mig, två vid mig. I'm fucked. Nej, ladda då! No, don't leave me with him! Nice! Snyggt! Det är en till här då. Jag kommer mot dig. Hej. Me too. I nearly experienced death. I don't. Yep. Han är låg. Ja! Björn, snyggt Björn. Damn. Sick. The champion has been eliminated. I killed him. Ja, yeah, det kan ha varit. Japp, yep, det gjorde du. Nice. Jesus fuck. Shit. That was intense. Yeah, damn. Jag fick 3k.